Hundägarna är nog inte så nöjda med mig, men det är väl ömsesidigt. Jag engagerar mig i min lokala Facebookgrupp en hel del, bland annat om träning. Vi har diskuterat utegym och det resulterade faktiskt i att jag skrev ett medborgarförslag. Och det antogs, så det ska bli ett gym. Störande grannar är väl ett återkommande tema i alla såna här grupper. Väldigt mycket snack om återvinningsstationen. Hundar vill ha en pendelbåt, det startas namninsamlingar. Så ja, det är väl politik, ja faktiskt. Jag har inte tänkt på det på det sättet, men det är det. Jag tycker nog att internet gör samhället mer demokratiskt, eller absolut gör det. Självklart, dels på det här sättet som vi har pratat om i Facebookgruppen, att alla kan vara med och påverka och tycka och uttrycka sin åsikt. Men också för att alla kan enkelt ta del av information och bilda sin egen uppfattning och inte alltid behöva lita på politiker eller myndigheter, eller i alla fall kontrollera fakta. Ja, det händer att jag tar del av diskussioner, politiska diskussioner med människor som inte har samma politiska uppfattning som jag har. Men inte speciellt ofta. Jag pratar hellre om de här lokala frågorna och något mindre allvarliga frågor.